Für 1,5 Minuten, Herr Frederik Federley. Thank you, Madam Chair. As a token of respect for the commissioner who will leave the office, and as a thank for the good job, I will speak in Swedish, my native language. Det är ett oerhört viktigt möte som vi går till mötes under nästa vecka. Under de här åren av finanskris så har ambitionerna på klimatområdet kommit att bli mycket, mycket svagare. Allt för många har inte sett utmaningarna som har kunnat bli till möjligheter i form av forskning, nya arbeten och ett ökat energiflöde. Vi kan också se en energipolitisk och politisk och säkerhetspolitisk kris gentemot våra östra grannländer och kan se hur Ukraina kämpar och nu räds inför den vinter som ska komma. Vi bär alla ett ansvar att se till att vi får mer av energi men också mer av rätt energi i våran energimix. Vi behöver system som är starka och driver i rätt riktning, och det kommer också driva fram jobben. Den som talar om att det kostar arbeten har missat den debatt som pågår om all teknologi, alla företag och alla arbeten som kan komma till utav detta. Den som inte vill se utsläppen och klimatgaserna som ett stort problem missar också det faktum att 94 000 människor beräknas dö årligen på grund av utsläpp som vi gör och som drabbar deras hälsa och deras liv. Vi har en chans att göra detta, men för det krävs att vi lägger stor politisk tyngd in i nästa veckas möte så att vi får ett momentum inför de möten som komma skall. Och till detta önskar jag er all lycka. Thank you also for keeping to the time. And now the next speaker on the list is Madame Lynn Boylan. Thank you, Madam President. Ban Ki-moon's UN Climate Change Summit later this month should be an opportunity to provide a much-needed refocusing for political leaders across